Ja. Idag är vi faktiskt i Skatås. Skatås och Såsen. Och de har gjort lite ändringar här. Det började väl säkert några år sedan. De har startat klubb och allting här, vilket gör att det har faktiskt hänt mycket saker på banan. Det är bra saker. Ja. Att, det ska bli intressant att testa. Två par fyra hade vi nu, va? Två eller tre. Det märker vi. Gustav är med också. Ja, någonstans, ja. Så vi tre ska köra ett varv här, tänkte vi. Och testa nya layouten. Mm. Gustav har ju testat den en gång. Så att, om han vinner så är det bara därför. det ska bli kul faktiskt. Mm. Bara hål 1 har de gjort ordning jättebra. Utan så man slipper kasta över gångbanor. Ja, och det är väl lite det som har varit problemet här. Att det har varit mycket liksom kast över gångbanor. Det är ju så fruktansvärt mycket folk som är här och promenerar, springer, tränar. Och så har man inte riktigt koll. Motionerar är de jävlarna. Överallt. Så att, det ska bli kul att se ändringarna som har blivit. Mm, det ska det. Och faktiskt. Spela dem. Ja. Så att vi sätter det igång helt enkelt. Hey ho, let's go. Yeah. Hej då. Ja. Den hade vi turnen vad jag trodde. Hej, vad långt. Fan vad jag är lite... Stel. Stelare än stelast. Det var en ganska bra ställe det där. Stanna. Oh, nice. Ja. Jag var på väg mot korgen, kan jag säga. Ja, och den var hög. Det var inte så att den var tvärsäker. Ja. Den hade varit fin ju. Nej.
Den är inte ens upplagd. Jag kommer ju aldrig tillbaka så mycket. Är det safe? Oj, oh, nej men vad fan. Nu, ja, nu börjar miss. Hallå! Samma väg från Nellufen. Oh. Ja, förutom att jag satt en gren. Ja. Så, det var dags. Jävlar, den ligger djupt alltså. Du följer mig. Get sneaky. Våga inget annat. Startat någon jävla sekt, eller? Ja. Det är psyket fungera. Kom in! Den är fan bra. Den är jävligt bra. Den går i. Oh, den är lång. Fan vad du fick iväg den. Men den är, var ju inte understabil. Nej, jag säger inte. Alltså, väl lyckan. Lite hög. Ja. Väldigt hög. Den är bra. Så mycket framme. Ta något. Ja, bra kick. Det är så synd på ett sånt gött kast. Ja. Att man liksom inte... Men den gick ju jävligt långt. Ja, alltså fan det är ju... Alltså... Ja. Nej! Fan vad synd. Jag förstörde den. Missa. Över då. Jävlar vad den går in. Ja, den rullar. Den rullar nog okej. Jag vet inte hur mycket alternativ det är. Aj. Oh my, aj. Ah. Ja, men vad fan håller du på med? Du skämtar.
Och bra Patrik. Trubbel. Nej. Alltså det här hålet är så svårt. Ja. Ja, halvvägs. Det är jättesvårt. Ja, det. Oh, du, din jävel. Om man inte heter Gustav då. Ja, äntligen kan man kasta. Men nej. Det var ett berg där. Oj. Ja, den är uppe. Han var synkig då. Ja, den är... Nej, vad synd. Den är typ tillbaka. Snyggt. Nej. Lite låg vi i korba. Så ja, så ja. Nej, samma sten jag träffar. Fladdrigt det var! Ja. Jävlar vad de fladdrar! Den såg så fin ut, Patrik. Det... Den är bra. Ja, det är ju det. Den kommer ju inte tillbaka då. Förmodligen kommer den att slippa över till backen. Oj! Ja, den där legat i mitten. Den har varit jävligt bra. Fart oss. Ja, jättebra. Bra Petter. Jävla pucko. Träffa trädet. Bra. Oj, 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 oj. Det är din tur nu. Vinden har vänt. Det är så man räddar par på den här jävla banan. Fan, det är som att det är skottlossning här. Ja, det låter fan. Du, den vägen kan man gå. Ja, det var det jag tänkte. Att, ja, men jag lägger nog ut den. Fan vad den tar nu. Han var rätt under korg. Precis som det ska vara när man inte kommer längre. Nej. Alltså det är så dåligt.
jävla Heiser-VM alltså, fy helvete. Kan det vara lite väl högt? Jag höll på att bli av strömmen, det var hela Göteborg. Kan man inte kasta lite högre bara? Det är bättre. Nej, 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 nej. Forehand. Hand nice, perfekt. Sådär, ja. Jag åker aldrig runt där. Fan. Hemma var igen. Kom igen. Jag kommer att gå till vänster. Precis. Ja, det är inte årets runda i alla fall. Ja, men du och jag ligger lika. Oh, det går igenom. Snyggt. Jag såg att ni gick igenom långt innan. Ja, jävla lustigt hål. Ja. Det var första bra kastet idag. Åh, vad synd! Vad jag kastar dåligt. Alltså det är helt otroligt att jag kastar dåligt. Tippa den här gången då. Ja, synd. Gå förbi. Det är ju inte långt liksom. Vad tror du? Alltså varför är jag rädd för ett trä som står här liksom? Fint. Fan vad nära de var. In i här Gustav. Hallå. Här. Hur? Hur? Vet du vad? Du lägger i den där. Ja, en forehand skulle man ju haft. Skulle man ha. Vad tog du vägen? Ingen aning. Oj, oj. Den tar ju ingenting heller. Nej, varför smörar det? Kom igen.
Vilken jävla kick. Hugg då, hugg. Alltså den är... Ibland känns den lite för lite stabil den där Saviorn. Så den jävla disken alltså. Fuskdisk. Ja, det har inte varit så jättebra. Det är bra. Ja då, jättefint. Nej! Vad gör du? Ja, jag vet inte fan vad den är. Den är ju typ i Nangijaula. Snyggt. Fint. Wow. Kort. Den är kort va? Ja. Men ändå. Jävla fräck. Men den har en god understabilitet. Så riktigt fan håller jag på med. Bra där! Fan tog den vägen. Ja, exakt. Ja, jag tappade helt. Säger du som vann? Ja, men... Nej, fy fan vad jag tappade, kände jag. Jag blev på så jävla dåligt humör. Men ja, alltså, tittar man på ändringarna så är det ju jättemycket... Det är mycket, mycket svårare bana nu. Verkligen. Och det är mycket bättre flow. Nu får vi bort väldigt mycket transportsträckor och skit. Och det minimerar ju väldigt mycket att kasta där det går folk på gång- och löparbanor och sånt där. Ja. Så det upplevde man inte riktigt längre. Inte alls. Faktiskt. Det är väl typ en bana man kastar över gångbana. Ett hål. Jag menar bana, inte hål. Hål. Jag menar hål, såklart. Bana 12? Ja, det... Nej. Jag tror också lite trött i huvudet. Ja. Så att, nej, jättestor förbättring. Mycket svårare som sagt. Stor eloge till Magpie som har lagt mycket jobb på den här banan, måste jag säga. Ja, det har de gjort. Det syns. Ja. Så det är, ja, skitbra. Men tusen tack för att ni tittade i alla fall. Mm. Bra jobbat Magpie. Fantastiskt trevligt att se den nya layouten. Ja. Klicka gärna på prenumerera för att se mer sån här rolig content som idag. Tummar upp. Tummar upp, gilla, dela och allt det där. Så syns vi snart igen. Hej! Okay.